Hejsan allihopa, nu ska jag göra min mardrömssminkning. Och jag vet att den här videon kanske förmodligen kommer upp lite sent. Men jag hoppas inte att det gör något. Och min mardrömssminkning är då när jag sminkar mig ur färgerna tagna ur årets majblomma. Och vet ni inte hur årets majblomma ser ut så kommer den upp här. Så ser den ut. Och jag tyckte faktiskt att den var väldigt fin detta året. Finare än förra året i alla fall. Och vill ni se min förra majblommesminkning så länkar jag den i beskrivningen. Jag vet att den är jättelång och kameran är urdålig. Och alltså det var ju ett år sedan jag la upp den videon, så jag vet att och jag har blivit så mycket bättre på det jag gör, så ja, den videon var förmodligen inte lika bra som denna kommer att bli, hoppas jag. Nu ska jag bara börja för att detta blev ett väldigt långt och tråkigt intro. Först så kommer jag ta den här paletten. Den heter Starlight Collection från Viva La Diva. Och den är faktiskt min lilla systers. Men jag behövde ju en gul skugga till denna tutorial. Och jag hade ingen gul, så jag fick låna hennes. För att gul är ingen färg som jag hade använt till vardags eller använt överhuvudtaget. Men till denna sminkning behövde jag det. Så då fick jag låna Mikas. Till det så kommer jag bara ta en vanlig svampborste. Och så kommer jag ta... Oj, jag vet inte. Den bright gula där. Ja, hoppas ni ser. Hoppas ni inte blir bländade av spegeln fast den. Och denna färgen kommer jag lägga över hela locket. Och nu så kommer jag bygga upp den och jag kommer skippa fram till när jag är klar. Och så här blev det när det var klart. Väldigt gult och det matchar verkligen inte. Nu tror jag på mig, men det står inte det. Nu så ska jag ta med andra sidan på borsten. Jag vet att det är lite lila på den sidan, men det går inte bort. Jag har tvättat den 3 gånger och det går inte bort. Men man får liksom ingen färg när man drar det på, så det spelar ingen större roll. Så kommer jag ta... var hittar jag? Den. Nej, vänta. Den. Nej, den. Den blå färgen, förlåt. Jag tittar fel. Och den kommer jag lägga i ytterkanten av ögat. Och sen så kommer jag blanda in den med en blending brush senare då. Så här ser det ut när det är klart. Och det här hade nästan kunnat bli en Sverigesminkning om man hade slutat här. Men vi ska ju faktiskt fortsätta. Så då tar man sin blending brush. Och tar den från det blå och jobbar sig inåt och lite uppåt. Inte så mycket i där nere, men typ så här. Och då kommer det blåa tonas ner lite och även det gula. Så det inte är lika extremt längre. Och nu... För att få in det lila. Så i min... Oj. Oj, hela skiten man har. Då gör vi så här. Den här paletten från The Color Workshop. Den trillar ut ur sitt fodral. Men skit i det. Så kommer jag blanda de två lila färgerna. För att jag vill... Ska göra dem till en eyeliner. Och dessa färgerna är inte så himla bra pigmenterade. Det är därför jag blandar ut den ljusa med den mörka. Och nu kommer jag behöva ta den här spegeln. Men jag kommer visa när det har blivit klart. Så här blev eyelinern. Jag vet inte om den inte syns så tydligt. Men det är meningen att det bara ska bli en härlig mix av alla färger. Nu för att få in lite mer lila i luckan. Eftersom det är mest blått och gult. Så ska jag använda en lila kajal. Och den ska jag ta på vattenlinjen och även under vattenlinjen liksom. Jag kommer visa när det är klart också. För här behöver jag också en spegel som jag... Så lite närmare. Så där blev kajalen. Och nu för att om man vill så kan man ju ta lite mascara, och det tänker jag göra. För min ögonskugga har i alla fall liksom ramlat ner lite grann på ögonfransarna, och då är det ju bara bra att ta lite mascara.
så. Och nu, för att detta är en väldigt färgglad look, så tänkte jag bara avsluta den med ett Lipsyl Lip Shine för att behålla min naturliga läppfärg. Så blev det bara ett lite extra glam på denna looken. Hoppas ni gillade videon och kolla in min förra majblommesminkning. Och så kan ni se hur mycket jag typ förändrats på ett år om ni tycker att det verkar kul. Och kommentera vad ni tyckte om looken. Jag kan ge er så här close-ups sen när jag har pratat färdigt. Vilket är nu. Hejdå!